Hej, nu har jag fått mitt girlie paket. Jag tänkte visa vad det är i. Så fortsätt kolla om ni vill se. Ja, då är det här öppningen då. Som ibland brukar vara lite hård, men det var den här gången. Då ser det sakerna där i. Först kommer ett så här kvitto. Så. Sen, nu kommer jag inte ta det i ordning, men tar jag inte. En tidning. Man ser hundar och nailhåren och Halloween och boots och massa saker. Nu ska läsa sen. Sen är det någon sån här, både du och den var värvar för en premie. Någonting sånt. Det är så här. Någon brev så här. Helt långt. Typ en sån mix eller så. Jag tror att det är sånt man kan vinna. Eller så här, vara med i tävlingar. Sen man kan riva den. Jag jobbar så här, lite. Jag kommer strax tillbaka när jag fått ut den. Så jag har väl i alla fall fått ett lite större packning. Men då är den här boken Kärlek vid första klicket. Så ser den boken ut. Sen fick jag sån här så här dörrhandtag typ. Där jag kan typ komma inte in. Sen på andra sidan kom in. Till exempel. Jag kan öppna den. Vart är han? Men jag betalade det här med det. Så. Så. Här, ser ni. Det är massa sådana här. Och det är då så här papper. Det är typ som en så här bok. Men om ni ser att de sitter fast i varandra. De måste jag dra. Det är ena till presenten. Jag kommer strax tillbaka. Så nu fick jag in det i paketet. Sen är det en så här Ingen Kong Lewis någon sån här skiva. Och sen musen är det. Och så är det här jag kan öppna. Och sån här. Man ska lägga det på sin mobil. Men det var i alla fall allting jag fick. Men hoppas i den här videon så hörs vi. Hejdå!